Hej hörni, åh herregud vad länge sedan. Jag tar allt ansvar för det. Det är bara mitt fel. Oj, oj, oj. Hallå? Det här ljuset var inte bra. Okej, så varm. Jag har hållit på att städa hela lägenheten. Jag sov borta hos Emil i natt. Vi ska åka och möta henne nu. Men jag var tvungen att åka hem, duscha, fixa mig lite. Igår köpte jag en klänning inne på Adore och I die, alltså I really really die. Alltså jag måste ju köpa varenda klänning i hela deras sortiment. Så fint. Jag fick ett bud nu av NYX. Gud vad mycket glass. Nougat swirl. Sen har vi sea salt caramel. Jättefina lådor. Och sen har vi vanilla caramel crunch. Hallå, gud vad trevligt. Och så kom det en liten så här fryspåse. Skitsmart. Här står det: hello sweetie, här får du en, här får du din glassiga nyhet att svalka dig med i värmen i sommar. Have an ice day. Love NYX. Det var jättegulligt. Igår så knackade det på min dörr 2 gånger från presskontakterna. Och jag tror att jag fick 2 likadana grejer. Det var nog inte med flit. Så om ni ser det här. Oj, herregud. Nu ska vi se. Clean, simple, transparent, the iconic Australian tan. Pure, bondi, sands. Så att det var liksom världens så här fake tan kit. Så här har vi. Oj, men alltså varför är jag så jävla stressig och så. Self tanning sleep mask och en foaming water self tan och sen en liten vante. Men nu fick jag ju 2 såna här kit så att jag får väl ge bort det till en vän eller någonting. I alla fall, nu ser ni mig lite bättre. Dagens video är i samarbete med LV Scooters och om ni har sett på min Instagram tidigare så har jag fått en elmoped. Alltså herregud, alltså ni förstår inte hur glad jag är. Alltså jag har åkt runt på den där så mycket så att ni kommer inte förstå. Men så den är i liksom fokus i den här videon. Vi ska prata mer om moppen alldeles strax där ni kommer få se hur den fungerar och all info ni behöver veta. Men först behöver jag smita iväg till Emmy, hämta upp henne, göra ett ärende i Täby centrum och sen är vi tillbaka här. Då var vi framme. Alltså det bästa med Emmy är att vi grannar. Så att det är ju 30 sekunder. Nu ringer någon mig. Nej. Okay. Alltså kolla den här lilla väskan. Jag fattade inte vad det var först. Jag fick det här i ett bud av Estrid. Ni vet det här rakhyvelsmärket. Älskar dem förresten. Men så jag, för det var liksom, det är 2 band här. Så jag bara, vad är det här? Men det är ju en väska. Jag dör. Så att cute. Hej tjejen! Flockar! Hej! Du, vad fin du är. Tycker du? Ja. Det här är ju verkligen inte det jag ska på mig då. Men, vet du vad du ska ha på dig? Jag tror jag har på mig den orangea faktiskt. Ja, men det tycker jag verkligen. Och sen köpa någonting. Ja, men vi ska käka picknick. picknick med 2 vänner idag. Så att det ska bli jättemysigt. Det ska ni få hänga med på. Ja. Okej, klockan är fan 12:15. Vi ska träffa dem om 1 timme och 15 minuter. Har det gått så snabbt? Ja, I know. Men jag känner så här, det ärendet jag behöver göra i Täby, det kan vänta. Okay. Hoppas det inte börjar regna, för att alltså då blir det inte bra. Nej. Men vi, alltså för det apparna säger, alltså väderapparna, vädergudarna säger olika. Så vissa säger att det kommer regna, andra säger att det inte kommer regna. Så att vi får ju bara hoppas. Alltså vad tycker du om min lilla väska till? Alltså förlåt, alltså lite så här playboy, men jag gillar det. Jag älskar det. Alltså, funkar det jättebra till klänningen? Ja, rosa, vet du, är det blommor? Ja, det är små rosor på. Vilka skor hade du? Ja, rosa Converse. Jag funderade på att ha med lite maxade flippisar, utom vita.
Max eller flippisar? De som har såhär platåskor. Ja. Ja. Förstår du den? Okay. God was a girl. Devil wore a t-shirt. Jag har ju liksom inte fixat mitt hår alls. Alltså jag har ju verkligen bara alltså nyduschat och tagit upp det i en hårklämma. Ja. Har du något nytt? Alltså har du plattat det? Jag har bara plattat håret. Inget speciellt. Okay, just det, och så måste man med dammsugan bara så tar man ett jävla popcorn. Ja. Nu sov jag här i natt och så kollade vi på film och Emma hade poppa popcorn. Hon spillde ut allt på golvet. Då är det jag som städerska. Jag är så törstig. Har du ätit frukost? Ja, då, har du? Nej, för jag har bara duschat och fixat mig. Prioriteringarna? Det var så jäkla skitigt hemma hos mig. Jag vet inte riktigt varför, men det var det. Så att jag har städat rent nu, så det är asskönt. Oh, igår fyllde min tjejkompis Carilla år. Kolla på de här bilderna. Alltså vilken tjeja. Oh, gud, jag saknar henne så mycket. Hon bor i Göteborg. Så att det är inte super ofta vi ses. Men snart. Annars då? Du måste ju säga något också. Ja, hej! Gud, vilken pollen det är på bilen. Ja, verkligen. Men det gör inte oss någonting. Ska vi se. Gud, jag är inte van vid det här utan... Okej, så planen nu är att åka hem till mig, visa er moppen som är så fin. Alltså den är verkligen dröm. Nu ska vi se här, under bältet. Oj, nu kommer AC'n på här, det är så varmt idag. Alltså vilket jävla dunderväder vi fick. Jättenice. Hörrni, så det här är moppen som jag har fått från LV Scooters att visa för er. Så det här är modellen S4 och jag har åkt med den här alltså hur mycket som helst. Alltså den, det är den minsta modellen, men den är lika smidig och kraftfull som vilken annan. Den här går ju då i 50 km i timmen och den är eldriven, det är ju det bästa. Så att vi sparar på miljön. Så det är ett batteri här som jag kan visa er. Då vrider man här, så öppnar man upp den här. Och här har jag liksom då låset, men här sitter ju då batteriet och det är alltså, man kan ju vrida av det. Så vrider man av det och så lyfter man upp den. Så den är bärbar så man kan ta in den och laddar. Ja, så att så ser den ut. Så i och med att den är eldriven så är den ju knäpptyst när man åker. Så vi ska åka på den här snart så ska ni få se. Och den är väldigt servicesnål med tanke på att den är eldriven liksom. Billig drift som sagt. Ja, ska vi hoppa upp och åka en sväng eller? Det tycker jag. Just det, jag glömde säga att här framme vid styret så har ni ju, här har ni ju växeln, eller växeln, vad säger jag, blinkersen. Så här blinkar man höger och vänster, så. Tuta, och här är ett P, det är power, så man startar den här när den står helt stilla. Sen här har vi växeln, så ett är ju liksom, det går väl upp till 20 km, det här är kanske typ 35 eller 40 och det här är 50. Så det är ändå väldigt smidigt. Och sen så kan man trycka på den här knappen för att se vad det är som behöver fixas, om det är någon skada eller om den behöver fylla på någonting eller så. Så funkar den. Oj. Så där. Så alltså det här är ju det roligaste samarbetet som jag har haft på länge. Så det här, vi måste in och ladda batteriet för att jag har inte gjort det nu på någon dag. Men annars så håller batteriet alltså superlänge. Så ja, sen så ska vi på picknick. Mysigt. Så ska vi ta med den in. Åh, oh, gud, det är varmt med hjälm. Ser du? Den är tung. Vad är klockan? Be easier, just to let it go. Cut the cable short and the problem solved. Might be easier.
Vilken resa, va? Visst. Hon går ju som en pärla. Säger man så? Ja, gör man. Så nu så ska vi in och hämta lite käk och sen sätta oss. Men jag är typ lite orolig för att det är mörka moln här. Men vi löser det. Vi löser det helt enkelt. En liten update. Nu har vi haft vår lilla picknick. Ja. Och vi sitter i bilen nu för jag måste åka och lämna bilen till Hugo. Och sen så ska vi åka och handla vin, va? Så att vi ska grilla hos Emma ikväll. Mm, det ska vi. Okay. Så det är det som är planen. Och vi är på väg till dina föräldrar nu. Ja. Yay. Full fram. Vi är hos Emmy och har börjat laga mat. Så att vi ska grilla lite lax och någon potatisröra. Häng med upp. Grillat lite lax med citron och citronpeppar. Sen, ja, det här är väl grillad citron att pressa på. Mer lax. Här har vi bara tomat och rödlökssallad. Sen har vi gjort en, jag vet inte vad det här är för någonting, men det är en potatissallad typ med persilja, parmesan, olivolja och basilika. Alltså lite majs, romsås och grillad sparris. Date night. Yes. Det är nu några dagar senare och jag och Emmy är inne i stan och vi ska till Vitamin Well-butiken. Men det får ni se mer av i nästa video. Jag hoppas ni diggade förra videon och glöm inte att kika in LV Scooters hemsida. All info hittar ni nere i beskrivningen. Vi ses i nästa video. Pussar och kramar.